Välkomna hit. Där hade vi mitt ljud. Hej, välkomna. Är ni snälla och kommer in som är borta vid dörren? Det är väldigt mycket ljud här och väldigt få i publiken. Fel kombo. Jag vill ha väldigt många i publiken och lite mindre ljud så de som är här hör. Så här. Bra. Liselott, Tina och Agneta. Det är hjältarna hemma hos oss just nu. Liselott, Tina och Agneta skickade mina tvillingar ett kort. Den ena fick en ekorre, den andra fick en hund på bilden. Och på kortet står det: välkomna den 16 augusti. Då börjar skolan. Mina minsta barn ska börja i förskoleklass. Och hela familjen är så lättad. Barnen har träffat Liselott, Tina och Agneta. Det tog väl en halv minut så var de fullkomligt självklara i deras liv. Det här är våra fröknar och allt kommer att bli bra. Och jag måste säga att jag kände det precis på samma sätt. För Liselott, Tina och Agneta var de här lärarna som man bara drömmer om. Ni anar inte. Eller det kanske är just det ni gör. Ni anar precis hur det är. Skolan hänger så mycket på läraren. På den person man möter där. Och vi har fantastiska lärare i våra skolor. Men vi har redan för få och stora pensionsavgångar. Kommer att dränera det här ytterligare. Det kommer att behövas tusentals nya lärare i förskola och skola de närmaste åren. Och det är redan svårt att rekrytera. Det här är vad vi ska tala om idag. Skolvärldens största utmaning någonsin, vill några kalla det här. En av de frågor som Skolkommissionen tog upp. Vi ska tala om Skolkommissionens förslag innehåller en lösning till det här. Kompetensförsörjningen och också det som ju är skolans stora utmaning, likvärdigheten. Jag heter Heidi Avellan. Jag är inte bara då mamma till dessa två som börjar skolan i höst, utan också politisk chefredaktör på Sydsvenskan och Helsingborgs Dagblad. Och det är jag som ska få leda det här samtalet. Vi ska börja med läget i Malmö som har stora utmaningar i skolan, men också de senaste åren har kunnat visa på en bra utveckling rent kunskapsmässigt. Men talar vi kompetens så finns här ute. Den stora lärarbristen är en av Skolsveriges allra största utmaningar. Enbart Malmö stad skulle i dagsläget kunna anställa alla nyutbildade förskollärare från samtliga lärosäten söder om Göteborg för att täcka behovet. Och inom grundskolan väntas man behöva anställa över 2000 lärare bara under de närmaste 3 åren. Ett stort fokus i Malmös skolförvaltningar ligger därför på kompetensförsörjningen. Vi behöver vara en attraktiv arbetsgivare som tänker nytt samtidigt som vi ser till att behålla de kompetenta medarbetare vi redan har. Inom förskolan i Malmö har det till exempel skapats 2 helt nya tjänster med syfte att säkra upp ledarskapet i vardagen och se till att övriga medarbetare kan ha fullt fokus på barnen. Man arbetar också aktivt för att bredda rekryteringen. Malmö stads förskolor har bland de högsta andelarna medarbetare som är män i hela landet med drygt 8%. Men målet är att den siffran ska öka till minst 10% år 2020. Inom grundskolan har man skapat en egen enhet med fullt fokus på kompetensförsörjningen och med uppgift att arbeta strategiskt och tänka utanför boxen. Det handlar bland annat om att se över hur nyanlända pedagoger snabbt kan introduceras och få en roll i den svenska skolan. I Malmös gymnasier finns från och med i höst en ny roll som undervisande assistent. En modell som plockats fram i samarbete med de fackliga organisationerna. Till de undervisande assistenterna kopplas lärare med särskilt handledningsuppdrag som stöttar i undervisningen och säkrar att bedömningen sker rätt säkert. Men i vilken mån bidrar dessa insatser till att behålla kvalitet och likvärdighet inom våra förskolor och skolor trots den stora lärarbristen? Gör vi tillräckligt och gör vi rätt? Ja, det är frågan. Anders Rubin är socialdemokratiskt ansvarig för detta i Malmö, skolkommunalrådet i Malmö.
Jag har bett dig att utifrån skolkommissionens förslag eller reflektera kring det, vad det gör med personalförsörjningen och vardagen i skolorna. Varsågod. Tackar. Då ska jag säga så här att jag kan utlova nu att jag tänker inte göra ett misstag och jag tänker göra ett annat misstag. Det misstag jag inte tänker göra det är att vara överdrivet kritisk mot skolkommissionen, för en av kommissionärerna är min egen kommunstyrelseordförande. Och det misstaget tänkte jag inte göra, även om Heidi gärna ville att jag skulle göra det. Det hade passat bra för tidningen. Så jag undviker att vara överdrivet kritisk. Men jag ska ändå avsluta med att göra ett misstag. Så att jag lovar att du får ändå lite grann att bita i. Kommissionen får ju uppdrag att titta på hur kan det svenska skolväsendet höja utbildningsnivån, hur kan man höja kvaliteten i undervisningen och hur kan man utjämna mellan olika grupper som vi ser i det svenska skolväsendet. Det är de tre så att säga, huvudsakliga inriktningarna som ligger i direktiven. Och de landar i att de identifierar ett stort antal problem och bekymmer med den svenska skolan. Bland annat pekar de på sviktande huvudmän. Det lustiga för vår del när vi ser den här, det är att det väldigt mycket är en beskrivning som vi kan plocka på oss utifrån våra egna erfarenheter. De pekar på sviktande huvudmän. Det hade vi tidigare också med 10 stycken stadsdelar. Då hade vi en sviktande huvudman som inte orkade hjälpa till. Nu har vi 330 000 invånare och då får man ett tillräckligt stort underlag för att vara en kraftfull huvudman. Och den erfarenheten måste vi kunna klara av att översätta, för vi har ju huvudmän i Sverige som är allt ifrån en väldigt liten friskola till väldigt små kommuner. Och det är klart att de har inte alls samma möjlighet att vara kraftfulla när det gäller att stötta skolorna som huvudman. Så det är ett område där kommissionen lägger bra och konkreta förslag. Vi noterar när vi blir väldigt pricksäkra på att fördela pengar mellan våra skolor beroende på deras socioekonomiska bakgrund, att vi har en väldigt hög träffsäkerhet och väldigt bra effekt av att göra det. Vi ser väldigt tydligt att vår resursfördelning leder till att skolor i utsatta områden får mer resurser och att man med de resurserna faktiskt både stabiliserar sin verksamhet ordentligt och höjer skolresultaten. Och kommissionen konstaterar ju att de menar ju att det finns ett vetenskapligt stöd för att säga att resurser har betydelse för skolan. Och utifrån vår utgångspunkt så är det helt uppenbart att det finns ett sådant samband och att det är viktigt att inte den utjämningen stannar bara inom kommunerna, för att skillnaderna mellan kommunerna är minst lika stora. Så att vi måste ha ett statligt system, och det är det skolkommissionen kommer fram till, och det är vi ju väldigt tacksamma för. Vi har jobbat för det i många år. Vi, ett av de framgångsfaktorer vi har haft i Malmö har varit att verkligen inte vidta åtgärder med mindre att vi vet att det är ett problem som verkligen existerar. Alltså vi har varit väldigt, väldigt noggranna med att bygga upp modeller och system för att ta reda på vad det är egentligen problemet. Och vi har gjort det inte för att vi egentligen ska förfoga över det, utan för att de som verkligen kan göra någonting åt det förfogar över den informationen. Och skolkommissionen konstaterar att det finns väldigt mycket brister när det gäller informationen i det svenska skolväsendet, och de föreslår en massa förbättringar. Och vi ser att det är nödvändigt. Utifrån vår erfarenhet så är det väldigt viktigt att man faktiskt gör en korrekt analys innan man ordinerar åtgärder eller politiska lösningar. De pekar på skolsegregationen, ett stort problem och bekymmer. Det har vi också självklart sett. Det ser alla, det är inga konstigheter. De pekar på att den statliga styrningen har varit inkonsekvent. Den har skiftat beroende på lite trender fram och tillbaka. Den har inte träffat där den skulle träffa, och den har inte stöttat på det sätt som den ska stötta. Det skriver vi under på till fullo och tycker det är alldeles riktigt konstaterande. Sen är det en fråga om vad är det man vill styra ifrån staten, och det är en diskussion som vi ju måste föra. Och slutligen då, det är ju det detta ska handla om, så pekar de på att vi har en otillräcklig kompetensförsörjning. Och det här problemet är ju enormt mycket större än vad man skulle kunna tänka sig. Jag har satt länge, under 7 års tid satt jag i högskolestyrelsen, Malmö högskolestyrelse, alltså styrelsen för Malmö högskola. Och kunde konstatera år efter år att det fanns alldeles för låga drivkrafter för att försörja den offentliga sektorn med det behov av utbildning som finns. Och det finns också en
en statlig utredning som har gått igenom detta och sett att hela det statliga utbildningsväsendet har varit väldigt välägnat för den konkurrensutsatta marknadens behov. Där har återspeglingen och utbudet av kurser och liknande faktiskt fungerat. Men för den offentliga sektorn så har det fullständigt fallerat. Och det har gjort det under 10-15 års tid. Så vi har i stort sett tappat kapacitet i det statliga utbildningsväsendet som motsvarar det behov som finns ute i kommunerna. Och det här bygger man inte upp på kort tid. Det är väldigt svårt att växla upp fort upp i storlek och se på den här utbildningsnivån att bli korrekt. Jag skulle tro att skulle vi dubblera lärarutbildningen i Sverige så skulle det ändå inte räcka till för de utmaningar vi har. Om man bara kör på traditionell utbildning att locka unga människor att söka till lärarutbildning och vi skulle dubblera den undervisningen så skulle det ändå inte räcka till. Och jag kan ju tycka att Skolkommissionen egentligen inte riktigt vågar lyfta på locket. De konstaterar att de har behov av att utveckla, att man behöver öka utbildningen. Det kan man ju göra, men det är så att man inte kan öka den ordinarie utbildningen lite. Det kan man. Lunds universitet och Malmö högskola flaggade för flera år sedan till den dåvarande regeringen att man hade kapacitet att öka utbildningen, men fick inte svar tillbaka. Så vi har ju varit lokalt och regionalt väldigt kritiska mot hur man har styrt lärarutbildningen hittills. Men ändå så det behöver man göra, men det kommer inte räcka till. Och kommissionen föreslår också att man ska titta på alla de vägar in i läraryrket som kan vara möjligt för andra akademikergrupper, människor från andra länder med andra examina, alltså möjligheter att komplettera och göra olika former av kompletteringar. Men man kan säga att kommissionen är på många områden rätt så flytande. Alltså de pekar på problem och pekar på att man behöver utveckla nya idéer och liknande, men de pekar inte på vilka. Så det går inte riktigt att säga att vi har liksom kommit i hamn nu. Och det tror jag inte kommissionen heller ska belastas för. För kommissionen har inte haft för avsikt att ge exakta svar på allting. Men det är helt klart att detta är ett område som vi måste få svar på. Jag hoppas ju att den här diskussionen som vi ska föra i den här panelen kan leda oss lite vidare framåt. För jag gjorde ett misstag. Jag ska säga så här, jag gjorde ett misstag. Det var väldigt uppskattat av Sydsvenskans reportrar. För jag fick till och med ett sms från en av reportrarna som tackade mig för att jag uttryckte mig så rubrikmässigt. För jag hade i något sammanhang sagt att jag egentligen inte var särskilt orolig för vår fysiska utbyggnad av skolor. Alltså vi växer ju otroligt kraftigt. Vi växer ju kraftigare än Stockholms kommun gör, och Stockholms stad gör. Och vi behöver bygga 3 nya skolor per år. Och då var det väldigt länge en diskussion. Finns det ytorna? Finns det lokalerna? Klarar vi av detta? Och då sa jag vid något tillfälle att jag är alldeles övertygad om att vi klarar av att bygga bostäderna. Det som håller mig vaken klockan 4 på morgonen är klarar vi av att rekrytera personal till de nya skolor vi ska ha. Och det blir ju en rätt, man kan säga att min stabschef var ju inte så jätteglad för det uttalandet. För att det är klart att, och Sydsvenskans reporter tyckte det var väldigt lustigt, för han hade ju hela rubriken, ligger vaken hela natten. Så att det var väldigt påtagligt. Så det, men jag kan säga att det misstaget gör jag om hela tiden, och jag gör det faktiskt även efter att ha läst Skolkommissionens rapport. Jag är fortfarande allvarligt orolig för svensk skolas förmåga att kompetensförsörjas framöver. Det kommer att krävas väldigt stora insatser och väldigt stor flexibilitet i hur vi ser på hur en skola ska funka för att vi ska kunna klara detta. Och där kan vi ju säga att du har statistiken på din sida. Alltså du har väldigt goda grunder att vara orolig, och det har vi alla. Du säger att Skolkommissionen kommer inte med konkreta förslag, konkreta idéer, utan det ska någon annan göra. Vem tycker du att det är den här någon annan? Vem ska komma med de konkreta förslagen? För det här måste ju lösas. Jo, men alltså, det är så här svensk. Alltså, om vi nu tänker oss att detta ska ske inom ramen för det statliga utbildningsväsendet, vi säger via universitet och högskolor, då måste man ju tänka nytt där också när det gäller hur man stimulerar fram detta. Så jag tror man måste överge idén att det är elevernas eget val som ska styra och liknande, utan man faktiskt får försöka pusha fler människor att komma till, eller fler människor att söka till läraryrket. Hur gör man det?
Ja, alltså det pågår ju egentligen redan, men det behövs säkert ännu mer. Alltså väldigt mycket av de lönesatsningarna de sista åren har ju faktiskt handlat om att öka statusen på läraryrket för att därigenom öka trycket att söka till lärarutbildningen. Mm. Men jag tror man behöver utreda det ytterligare, och det är det kommissionen föreslår också, att man tittar vidare på om man ska kunna öka det här. Det är ingen lätt materia, så är det bara. Mm. Jag tänker att du talar om utbildningsplatser och utöka utbildningsplatser, men vi vet att det står ju redan tomma utbildningsplatser. På vissa ställen, ja. På vissa ställen. Mm. Och då verkar ju inte fler platser... Ja, som lösningen. Alltså, Lunds universitet och Malmö högskola aviserade redan för ett par år sedan att de kunde öka sina. Så jag tycker att man kan öka där man kan öka. Mm. Vi har faktiskt ett efterfrågetryck på vissa utbildningar. Och då kan man gå upp i storlek där. Men alltså, problemet är det sätt vi styr högskolor på universitet är ju en sorts takbelopp och liknande. Och de har ju inte jättelätt att flytta en kemiprofessor över till lärarutbildningen. Så att alltså, man måste ju hitta olika former av modeller för att stimulera högskolor och universitet att faktiskt utöka sin verksamhet när de kan. Mm. Sen måste vi ju då med politiska medel och annat försöka stimulera människor att söka till lärarutbildningen. Ja, för är det inte det som ändå blir kärnan? Själva yrket måste göras mer attraktivt. Jo, sen får du, blir det ett våldsamt söktryck kan man utöka utbildningsplatserna. Ja. Och då är det klart att alltså, då måste vi vara väldigt, vi måste vara duktiga på att berätta hur det faktiskt är. Jag träffar väldigt få lärare som inte tycker att de har världens mest fantastiska arbete. De här tre damerna som hade varit i kontakt med... Liselott, Tina och Agneta. Ja, just det. De tycker alldeles säkert att de har ett jättebra arbete. Och så är det. Alltså, alla undersökningar visar att läraryrket är ett väldigt trevligt arbete att ha. Och den signalen måste vi bli mycket duktigare på att berätta för unga människor och andra att det faktiskt är så. Stort tack, mm. Anders Rubin, som alltså då är Malmöpolitiker med ansvar för detta. Och jag tänker be upp en klok panel som har svaren nu på Anders och mina funderingar och frågor. Camilla Waltersson Grönvall finns här, moderat riksdagsman, skolpolitisk talesman för sitt parti. Thomas Strand är socialdemokratisk riksdagsman, sitter i utbildningsutskottet. Vi har Robert Fahlgren, andra vice ordförande på Lärarförbundet. Dessutom, enligt mina anteckningar, grundskollärare årskurs 4-9. Vi vet han kan jobbet. Och Sofie Klang, som är biträdande kommunikationschef på Kunskapsskolan och tidigare har jobbat också på Lärarförbundet, eller hur? Ja, ni hör. Det är attraktionskraften som jag vill åt. Du är lärare. Ja, jag är det. Vad är det? Varför blev du lärare och varför är du inte nu? Ja, jag blev nog lärare för att jag tyckte att det var ett av de mer spännande och utmanande jobben som fanns. Och jag kände att jobba med ungdomar och få vara med och driva deras vardag framåt, det är liksom en av de mest viktiga sakerna vi kan göra i Sverige. Och jag har jobbat som lärare i över 17 år nu och jag ser hur jobbet har förändrats. Jag ser att jobbet har förändrats på det sättet att min vardag är på ett helt annat sätt idag. Idag så gör jag mycket mindre elevkontakt än vad jag hade tidigare. Det har förändrats på det sättet att jag gör mycket mer administrativt arbete. Jag sitter mycket mer med datorerna och annat än vad jag gjorde tidigare. Och det här är ett stort problem. Är det något du har valt eller är det jobbet som tvingar fram det? Nej, det har nog smyget på. Det är nog systemet som har smyget på det på oss lärare. Du har inte lyckats hålla det stången. Nej, men det är lite så. Alltså, det är små grejer som har förändrats. Det är politiska beslut som har tagits. Det är mycket gjort i välvilja det mesta. Men det är ändå så att för oss lärare som finns där i vardagen så har man... Ja, det är lite den här kokta grodan ni vet, den liknelsen. Det har smyget på oss hela tiden och just nu så har vi kommit till den nivån i arbetsbelastningsproblematik att nu lämnar vi yrket. Vi har 38 000 lärare som har lämnat yrket just nu och många gör det av två orsaker, arbetsbelastning och lön. Ja, för jag tänkte att vi kan inte blunda för detta med lönen. Det har kommit en del pengar till. Mina siffror är att 65 000 lärare har fått i snitt 2,6 till i månaden och speciallärare och specialpedagoger 3,100 kronor till i månaden. Det är ju fortfarande inte höga löner vi talar om. Alltså, hur mycket spelar lönen in? Vad tror du? Det är klart att det spelar jättemycket in. Och på Kunskapsskolan så har vi tills för några år sedan kanske inte haft så där jättestora rekryteringsproblem. Men nu så syns det ju även hos oss. Att det är en stor lärarbrist, det är väldigt svårt att hitta behöriga och kompetenta lärare.
Och det är klart att vi kan erbjuda utvecklingsmöjligheter. Vi har karriärvägar inom kunskapsskolan så att det är tydligt för en lärare. Så här kan jag utvecklas. Det här är den inriktning som jag kan välja. Det här pedagogiska ledarskapet får jag. Den här relationen med eleverna och mina kollegor får jag. Är det på ett annat sätt än i en kommunalskola eller är det det? Ja, det tror jag absolut att det är. Så för det första så har vi organiserat vår skola på ett annat sätt med en personligt utformad utbildning. Där det är eleven som är i centrum och relationen mellan eleven och elevens handledare. Lärarna jobbar i team på ett helt annat sätt än vad jag i alla fall har sett att man gör på de allra flesta andra, hos de allra flesta andra skolhuvudmän. Så att lärarna är ju mindre ensamma på det sättet. Man har ju en annan typ av utvecklingsmöjligheter än vad man har om man blir väldigt ensam i sitt klassrum. Men jag tänker karriär, går karriären går så, ja, men det kanske inte är sant. Nej, men alltså karriären kan ju utvecklas antingen åt ett ledarspår, att som lärare så kan man utvecklas för att ta ett större ledarskap och så småningom kanske man blir biträdande rektor eller rektor. Men man kan ju också utvecklas i sitt ämne och ha ett ämnesansvar. Man kan bli förstelärare med ämnesansvar. Och är det där tydligt från början att de här utvecklingsvägarna har jag hos den här arbetsgivaren, men det är klart att det är attraktivt för en lärare. Men det hjälper ju inte om det är så att jag får 10 000 mer om jag går till en annan arbetsgivare. Mm. Då är det väldigt svårt att argumentera mot det. Så att lönen spelar roll. Och det är klart att det är ju ganska kännbart för en skola när lärarlönerna börjar pressas uppåt. Sen så är jag den första att skriva under på att läraryrket är ett yrke som måste värderas högre. Men absolut så är det stora organisatoriska och praktiska problem som är förenat med det. Att man måste få pusslet att gå ihop helt enkelt ute i verksamheten. Det är få saker vi är så överens om i det här landet som att läraryrket måste uppvärderas. Det måste uppgraderas, det måste få större respekt. Man brukar alltid plocka fram, ja men i Finland där är det toppstudenterna som söker in på utbildningen och sen är de respekterade yrkesmän och de får lite bättre lön även om det inte är topplöner där. Fast det låter ju liksom så himla svårt. Du tänker på det, kan jag tänka mig 24/7, hur gör vi? Ja, det gör jag. Och jag är också en av de här som valde att utbilda mig till lärare. Så jag har jobbat som lärare sedan början på 90-talet. Så det här ligger ju nära mig på väldigt många sätt. Och det är klart att lönen är jätteviktig och det är ju Lärarförbundets egna beräkningar som visar att alltså den negativa löneutvecklingen den bröts redan 2012. Så det går åt rätt håll och det är klart att en del och problemet är möjligtvis nu att vi har en del skolhuvudmän som drar iväg så oerhört mycket. Huddinge kommun erbjuder sina lärare 50 000 och det tror jag vi kan vara överens om att det är ingen dålig lön. Och det kan Robert intyga. Alltså det ser så extremt olika ut och vi har många av kommunerna runt Stockholm drar iväg något alldeles kolossalt just nu när det gäller löner för att nämna några exempel. Men det finns många andra kommuner också som tar ett stort ansvar för att också vara med och höja lärarlönerna. Men så ska man ha råd att bo i Stockholm så behöver man ha lön. Ja, men jag kan ju också berätta från mina sörmländska kollegor att Sörmland är ju ett sånt län som nästan dräneras just nu på lärare därför att man rekryterar dem in mot Stockholm. Och det här är ju naturligtvis en negativ utveckling också för att lärare har varit ett skrå som har varit väldigt lojala men det är klart att med såna här stora skillnader blir man erbjuden 15 000 mer i lön om man flyttar några mil. Då är det naturligtvis så att man gör det. Men lön är viktigt. Ska man investera så här många år i en utbildning så måste det också finnas i lönekuvertet. Mm. Men jag tycker också att jag möter, och inte minst på seminarierna här i Almedalen, att det är så mycket annat som spelar roll också. För man vill känna som lärare att man är skillnad, att man kan finnas där för de där barnen som man vill ska få en bättre framtid. Och om man inte hinner med det, om man inte känner att man har resurser till det, då är det någonting som i högre grad tror jag leder till att man lämnar yrket än lönen. Jag tänker att man varje dag känner, nu har jag inte jobbat på den nivå som jag ville. Eller. Ja, att nu fick jag stressa vidare och jag har för mycket annat jag måste göra. Jag har inte träffat en lärare som inte vill ha mer tid med elever. Jag har inte träffat en människa som inte vill ha mer tid. Förlåt. Nej, men så är det ju naturligtvis. Men som lärare vill du ju, du har ju blivit lärare för att du vill vara med dina elever och se till att
de utvecklas, ja. Inte för att du vill sitta med en massa administrativa system och fylla i frånvarorapporteringar och IUP:er och allt vad det kan tänkas vara, utan vi pratar ju om att vi måste hitta fler vägar för att kunna ge mer tid för kvalitativ tid. Så mer pengar, mer tid. Ja, fast mer pengar, det handlar ju också i så fall då att vi till exempel behöver införa lärarassistenter som kan ta över en del av det administrativa arbetet och vad det kan tänkas vara, så att faktiskt lärare kan vara mer lärare. Mer pengar, mer tid, mer hjälp. Ja, men sedan är lärarutbildningen nästa del. Och jag reagerade förut när ni pratade om lärarutbildningen. För det hjälper ju inte att vi utökar ett antal platser på lärarutbildningen. Nej. När det är så många platser tomma redan. Och det är framförallt inom de ämnena som vi har störst brister på. Alltså det är ju matteplatserna och teknik och NO-platserna som står tomma. Men det vi ser, det är att intresset från redan akademiskt utbildade personer att vilja bli lärare, det ökar ganska dramatiskt. Det har ökat, det har dubblerats på bara några få år. Det innebär att vi behöver se på helt andra vägar in i läraryrket. KPU, kompletterande pedagogisk utbildning, som vi har på ett antal ställen i landet, där några kör en förkortad version på ett år som hittills går med stor framgång. Det innebär att människor som är vana vid att hålla ett högt studietempo, som är högt akademiskt utbildade inom just de ämnena vi har störst brister, de ökar, de vill bli lärare. Då är det KPU som måste tillföras resurser. Jag skulle vilja hävda att vi skulle nästan behöva minska antalet platser på den ordinarie lärarutbildningen, därför att den har så stora kvalitetsbrister i de flesta fall i Sverige att vi behöver se över det innan vi ökar upp redan en undermålig lärarutbildning. Vi ser att Teach for Sweden, som är en annan organisation, de har över 550 sökande i år. Och de kan ta emot 70 platser. De har begärt mer pengar från regeringen och regeringen svarar inte. Här är alltså, vi har mängder med sådana här exempel med alternativa vägar in till lärare. Detta vill jag till dig, Thomas. Det här var det då. Det var pengar, det var tid, det var hjälp och det var alternativa, annorlunda utbildningar som var dina fyra main. Jag bara samlade så. Hur tänker du? Hur tänker Socialdemokraterna? Alltså jag skulle vilja hålla med Anders, sa att det är någonting som bekymrar mig också, säger du det här med kompetensförsörjningen. Jag håller inte med Camilla. Vi har ingen undermålig lärarutbildning. Vi har, tycker jag, en bra. Den kan bli bättre, men den är inte dålig, kan jag inte säga. Och vi behöver öka platser som vi gör. Det räcker inte. Och därför håller jag med Camilla. Vi behöver det här med KPU, alltså locka akademiker till skolan. Teach for Sweden som får mer platser. Vi behöver också tänka utanför boxen, som sades på filmen här. Jag menar, vi har ju 38 000 lärare som lämnat yrket. Kan vi få tillbaka åtminstone hälften av dem? Kan vi få dem som tänker sig att ja, jag går inte pension, jag fyller 65 och jag stannar ett tag till? Alltså, kan det, för det låter ju som lysande. Vi klarar inte med 3 000 nya platser att möta den stora bristen. Nej, absolut, vi kan ju alla säga att kommer de tillbaka eller i affärslivet, den kund jag redan har, det är liksom den lättaste kunden, de lärare vi redan har, att de inte lämnar. Men hur ska du få dem tillbaka? Då måste vi se att vi har bra löner och vi har höjt lärarlönerna, det är jättebra. Vi måste se till att få bra arbetsvillkor och den utredning som jobbar med den, Björn Åstrand. Vi måste se till att lärare får vara lärare. Lärarassistenter kan vara en sån sak då som går in och hjälper till att man får vara lärare och fungera som lärare. Och sen gäller det också då att se till att man känner att man är välkommen tillbaka. Man får den här tilliten. Du nämnde Finland. Alltså man känner att man har respekt som lärare. Man är uppskattad. Alltså man ger de signalerna. Och det tror jag vi politiker måste ge väldigt tydliga signaler. Läraryrket är bra. Vi ska få en bra lön, bra villkor. Och då gäller det att vi också lägger manken till och ger de signalerna. Och inte tala ner lärarutbildningen, tala ner läraryrket. Robert, när jag lyssnar så det låter som att de säger ganska samma saker fast på lite olika sätt. Stämmer det? Ja, men det gör de. Och jag har flera bekanta som har lämnat lärarjobbet och bara en sitter på ett IT-företag. Och när jag frågar honom, han är matte och tekniklärare, vilket skulle vara guld för vilken kommun som helst eller arbetsgivare som helst runt om i landet. När jag pratar med honom och frågar vad han skulle ha för att komma tillbaka till jobbet, då nämner han tre saker. Och ni förstår direkt att det är lön. Men lön, den är inte så, det är inte en av de största. Men det, för att han känner ju att det är på gång. Som Camilla sa, det händer saker, men det behöver fortsätta hända saker. Det är kanske några tusen lappar det handlar om. Det andra, det handlar om arbetsmiljön. Han säger att jag har mycket lugnare på mitt IT-företag här där jag sitter och jobbar med läromedel än vad jag har på skolan. Det finns inte en chans att jag hinner gå på toaletten på skolan. Så det är... Och det är en sak där det inte händer någonting just nu. Det händer absolut ingenting på arbetsbelastningsfronten.
än ser lärarna ingenting. Vi börjar se resultat av lärarassistenter här och var och så vidare, men lärarna har inte märkt något av arbetsbelastningsminskning än. Där behöver vi komma till saken. Och den tredje, Thomas var inne på det, det handlar om tillit. Det handlar om att få lite beröm. Det handlar om att kunna rå om sin egen vardag. Kunna avgöra lite grann, vad vill jag ha för kompetensutveckling? Hur ska jag i min roll tillsammans med mina elever kunna växa och driva verksamheten framåt? Det är de tre sakerna, väldigt enkelt. Det handlar om att göra läraryrket attraktivt. För när vi gör det, då kan vi fylla lärarutbildningsplatserna. Då kan vi börja förbättra lärarutbildningen och så vidare och så vidare. Men att läraryrket är attraktivt, det är det absolut viktigaste vi kan göra. Vi måste prata väl om skolan i Sverige, våra unga måste vilja bli lärare. Och de måste vilja bli det idag. Annars ja, står vi jag tycker på riktigt att ni säger samma saker och att Robert ja. Sammanfattar det väl. Jag förstår att jag jobbar med politiska frågor. Jag vet att man kan ha lite olika vägar in. Men låt oss lämna det därhen och men jag vill komma prata till Malmö. Detta med... Det finns så mycket bra i Malmö som vi borde lyfta, tycker jag. Det finns jättemycket bra i Malmö att lyfta. Men jag vill tala om likvärdigheten. Det finns många saker som är viktiga i skolan. Det finns en oändlig massa frågor eller problem, utmaningar, kalla det vad ni vill. En är denna att det fortfarande spelar jättestor roll vilken skola man hamnar i. Och då hamnar debatten ofta i det fria skolvalet. Så om jag ger ett påstående så slipper ni det. Så säger jag att alla skolor borde vara tillräckligt bra. Då skulle vi komma förbi det. Vad säger du då, Sofie? Men det är självklart att alla skolor måste vara bra skolor. Alla skolor, så vilken skola jag än hamnar på, så måste jag ju kunna få de bästa möjliga förutsättningarna att nå längre än vad jag trodde var möjligt. Men sen så får man ju inte blanda ihop likvärdighet med likriktning. Om man tittar på Skolkommissionens förslag till exempel, så är de ändå ganska öppna för att det ska finnas valfrihet, det ska finnas olika alternativ. Men det är också en ganska stark centralstyrning. Och min farhåga är att det faktiskt finns en risk för att det leder till likriktning. Och om man då pratar om lärarbrist och läraryrkets attraktivitet, precis som att elever är olika och fungerar på olika sätt och kanske behöver ha en skola som är utformad på olika sätt. Så om Skolkommissionens förslag eller andra politiska förslag bidrar till ökad likriktning, då ökar inte det utvecklingen av vårt skolsystem. Men är det du ser att den gör? Förslaget... Jag säger att det finns en risk för det, eftersom det finns en ganska stark tendens till centralstyrning. Och ganska ofta så sammanblandar man likvärdighet med likriktning när man diskuterar likvärdighet. Betyder likvärdighet att det ska vara lika överallt? Nej, det ska inte betyda det. För om det ska vara lika överallt, då innebär det att det finns en massa elever som inte får det de behöver. Och det innebär också att lärare kommer få sämre karriärmöjligheter och sämre möjligheter att välja mellan olika arbetsgivare eller att utvecklas åt olika håll. Som i Skolkommissionens förslag till exempel, så finns det ett professionsprogram eller någon slags skiss till ett professionsprogram som beskrivs som ganska centralstyrt och styrt från myndighetshåll, politiskt styrt. Det tycker jag känns lite oroväckande, för är det här någonting som man sen då ska trycka ner in i sin verksamhet oavsett hur man har valt att organisera sin skola? Det gör ju att det blir svårare att ha olika pedagogiska alternativ, och det gör också att man kan lägga lite locket på i den pedagogiska utvecklingen. Låt oss Camilla tala Malmö. För där finns just detta med likvärdighet. Vi vet som väljer skolor i Malmö, jag har haft tur, mina barn har fått fantastiska skolor, andra har haft mindre tur. Och det är ju inte bara Malmö, det gäller i hela landet. Malmö är det som jag kan bäst, jag vet inte vilken du kan allra bäst. Alltså, hur ska vi få skolor att bli lika bra utan att vara likadana? Likvärdighet och likriktning. Jag tycker det ligger jättemycket i det du säger. Och jag tror också att professionsprogrammen, skulle jag vilja säga, är de allra bästa förslagen om de blir riktigt utformade på det sättet som jag skulle vilja se det i just i Skolkommissionen. Men när det gäller Malmö, ja, jag är från Västsverige som man kanske kan höra. Men jag har varit väldigt, väldigt mycket i Malmö, och det gör att jag kan ganska mycket Malmö. Och det är ju som du säger, det finns en väldigt stor skillnad där, och det har funnits. Alltså, Malmö är ju en stad, Göteborg är en annan sådan stad, där man tycker jag under väldigt, väldigt många år
år har svikit eleverna, för det är alldeles för många barn som har klarat sig utan godkända betyg och inte har varit behöriga att söka gymnasiet. Men det finns ju också de mest fantastiska exempel här. Och jag skulle vilja nämna Kryddgårdsskolan i Rosengård, där rektor Claes Jeppsson på några få år har lyft den här skolan tillsammans med sina fantastiska lärare. En enorm lärarkår där man alltså hade 100% behörighet. Gått från, vad är det, 45% på 4-5 år till 100% behörighet här nu i förra juni. Och det är ju en fantastisk utveckling. Och det har man ju gjort tack vare att man har satsat på fler skickliga lärare, alltså de här erfarna, duktiga lärarna. För ett problem är ju att vi i utanförskapsområden får de nyutexaminerade, ja, till och med obehöriga lärarna. Och hur länge orkar de jobba? Man har satsat på det, men hur får man dit det? Jo, men vi har ju föreslagit från Alliansens sida under lång tid nu att, för OECD pekar ut Sverige som ett av de länderna som sticker ut allra mest när det handlar om att vi har inte de skickligaste lärarna där det finns de tuffaste utmaningarna. Och det innebär alltså skickligaste, mest erfarna på olika sätt som har kunskap. Man behöver styra dubbla förstelärarlöner, har vi sagt det. För man måste använda de ekonomiska incitamenten också för att styra vart de här lärarna ska gå. Och andra saker som kompetensutveckling och stöd av olika slag. Det finns mycket man behöver göra. Men här har man ju alltså det forskningen säger. Det är ju ledarskapet. Det är höga förväntningar. Alltså genom höga förväntningar på våra barn. Genom att vi faktiskt vet att alla barn kan, bara vi har rätt förväntningar på dem, så kan de lyckas. Genom att ha goda relationer och ett strukturerat, systematiskt kvalitetsarbete. Där ligger lösningen. Jag är jätteglad, just Claes Jeppsson har ju fått ansvaret för ytterligare och lyfta ytterligare en skola i det här området. Och är på väg att göra det. Så ledarskapet måste vi prata om mycket mer. För ledarskapet och våra skolledares situation. Ger vi dem rätt förutsättningar? Ger vi dem den tilliten vi pratar om? Förtroendet att man faktiskt får politikens stöd också att vara med och jobba på det sättet som de ska göra, utan att politiker, klåfingriga kommunpolitiker, lägger sig i arbetet. Det är en jätteviktig del. Vi moderater säger att Skolinspektionen ska få en helt annan roll. Vi vill att de ska gå in och betygsätta skolorna. Och är det så att man hamnar på den lägre delen av betygsskalan, då ska man få ett kunskapskontrakt som Skolverket tar ansvar för. Att man alltså får ett specialdesignat kunskapskontrakt utifrån de behov. För skolornas behov ser extremt olika ut. Och det kan handla om kompetensförsörjning och ledarskapsutveckling och allt möjligt. Men också fler resurser till elevhälsa. Lite så här klass 9A i verkligheten. Nu talar jag om tv-programmet klass 9A. Att få in det handlar ju om att vi måste höja alla. För du var inne på någonting att alltså skolvalet är väl inget problem om alla skolor är bra skolor. Och det var som att läsa det moderata skolprogrammet, att läsa meningen i Skolkommissionen som säger så här: ambitionen måste vara att alla skolor i Sverige är bra, så att vårdnadshavare och elever kan göra bra val och inte behöver göra negativa. Thomas, hur ska vi få inte likadana med likvärdiga skolor? Eller behöver de vara likadana, mer likadana? Är fria skolvalet problemet här? Vi ska ju ha ett system där alla skolor är bra skolor. Det är ju självklart. Mm. Det behöver vi inte diskutera. Det är så. Det vi har sett en utveckling i Sverige, det är att likvärdigheten har försämrat i svenska skolor. Vi har segregerande skolmiljöer idag. Beroende på boendesegregation. Men även att det fria skolvalet har spett på den här segregationen. Så vi måste jobba mot att få mer blandade elevsammansättningar. Det tror jag är oerhört viktigt, för all forskning visar att det är då som kunskapsresultaten växer och ökar, när vi har blandade elevsammansättningar. Och då måste vi titta på urvalsprinciperna. Vi har friskolor ska vi ha, och vi har kommunala skolor. Men hur får vi då en skola som tar emot alla elever? Vi kan inte ha skolor som stänger ut elever med kötid och så. Här måste vi hitta andra system så vi får blandade elevsammansättningar. Och sen är det som Camilla säger, vi måste ha bra rektorer, bra skolledare. Vi måste ha den här lärare för att få tillit, professionsprogram som jag tror är jättebra, de utformar på rätt sätt. Som gör att läraret blir attraktivt. Ni vet, det här, jag fattar hur det här låter, men jag tänker säga det i alla fall. För en utomstående så är det, men det är väl självklart. Alltså det låter som rena hygienfaktorer, det vi oftast fastnar i de här diskussionerna. Och det är urtufft att Sveriges största arbetsplats och det som är vår framtid, att vi inte liksom når den självklarhetsnivån. Det som vi alla säger här också. Det är en jätteutmaning. Jag tänker kasta in en helt annan fråga, eftersom vi har ganska lite tid kvar. Men jag reagerade i filmen, jag vet inte om ni tänkte på det, att Malmö hade störst andel manliga lärare. Och det är fantastiskt, fast den andelen var 8%.
8%. Ja. Så när vi talar attraktionskraft och när vi talar om att läraryrket behöver göra... Men det var förskolan. Det var förskollärare, absolut. Jag räknar dem som lärare. Ja, det är de. Hur ska vi göra det jobbet mer attraktivt? Får jag? Ja. Det här är ett problem som vi har diskuterat jättelänge. Jag satt med i en statlig utredning 97, LUK 97, som la förslag på den lärarutbildning som kom sedan 2001. Och då var det samma diskussion. Hur får vi fler män att vara i skolan och i förskolan? Så det är en lång diskussion. Och det har vi misslyckats. Men jag tror det handlar om det som varit inne på. Det är att kan vi se till att vi uppvärderar läraryrket, ger tillit. För att lärare, det är det viktigaste yrke vi har i hela Sverige. Vågar man säga så? Ja, jag vågar säga det. Därför behöver vi ha bra lärare. Alltså den här tilliten och bra villkor, lön och kompetensutveckling. Alltså vi måste börja ge de här goda signalerna och förebilden ut att vi ska satsa på läraryrket. Ja, det är ju faktiskt så. Det är ingen skillnad på om du är man eller kvinna om du tycker att läraryrket är ett spännande jobb eller inte. Utan det handlar ju om förutsättningarna och möjligheterna, vad som finns där. Det handlar om din lön, det handlar om din arbetsbelastning, det handlar om dina utvecklingsmöjligheter. För har vi det, oavsett om vi är man eller kvinna, så är läraryrket det mest spännande yrke du kan ha. Och då kommer männen att välja det. Det finns ett bekymmer till som vi behöver tänka över ordentligt. Och jag var på en debatt igår om sexualundervisning och övergrepp och annat. Och här har man pratat illa om männen. Det har varit ett problem i förskolan. Det har varit ett problem på en del ställen där... Ja, det har inte varit helt lätt att vara man i skolan. Men det finns ju saker som man kan göra för att få det att fungera. Och det är väl små saker som vi behöver skruva på. Men annars är det inga större skillnader om du är man eller kvinna. Ni kommer att få svara alla jättekort nu. Rubriken för det här var Visa skolkommissionen vägen. Och vi kan säga ja, delvis. Och sen behöver vi lappa på det, sa Anders Rubin. Det säger ni också i allt ni säger. Men om ni kokar ner framtiden jättemycket för var och en. Ni får se bara en sak vad som vore viktigast att börja i. Därför att vi är överens om ungefär vart man borde komma, men det är en ganska bred palett. Det är många saker som måste hamna på plats för att vi ska få tillräckligt bra alla skolor ska vara tillräckligt bra, läraryrket ska vara attraktivt och sånt. Men om det är en grej man börjar med, Camilla, vad skulle det vara? Ifrån skolkommissionen? Det behöver inte ha koppling till skolkommissionen utan till skolan och framtiden. För att vi ska få en bättre skola, vad är det allra viktigaste? Att ge bättre förutsättningar för mer tid tillsammans med eleverna, för en kvalitativ tid med lärare. Lärartid. Mm. Sofie? Då skulle jag säga kvalitet i undervisningen. Är det ungefär samma sak? Ja, det är väl ungefär samma sak. Okej, bra. Och då säger jag, låt lärare få vara lärare. Låt lärare få ägna sig åt det lärarna är bäst på. Inte en massa kringuppgifter. Som att hålla oss föräldrar. Nej, men alltså föräldrakontakter är ju en del i det hela. Men det finns en viss gräns på dem också. Det är så. Det var någon som sa till mig att en svensk... En lärare i Finland... Vi talade om Finland och lärare. Och lärare respekterar sånt. De skulle aldrig stå pall för ett svenskt föräldramöte. Nej. Eller föräldrars smsande i Sverige till lärare. Bara det kan jag tala om. Jag tror inte jag vill veta ens. Spännande bekymmer. Tack. Och vad säger du? Ja, jag skulle kunna säga samma sak. Men jag säger så här istället då. Det ligger på den linjen. Skolkommissionens förslag om professionsprogram för skolledare och lärare kan vara ett jättebra lyft. För det kan skapa en struktur på att vi får ett attraktivt yrke med lärande i centrum. Och som, eftersom Anders försökte peta ut mig i rollen som journalist, vilket inte är därför jag står här, så måste jag ju säga i rollen som journalist att det är intressant att skolkommissionen, att hela diskussionen kring förslaget fastnade i lottaplatser på attraktiva skolor. Och liksom allt resten. Jag säger, det var inte ert fel och det var inte ert fel, utan det var ju naturligtvis... mediernas fel, skolreportrar som inte lyckades få rösten hörd där inför den unisona kritiken eller jublet. Mina vänner, vår tid är ute. Anders Rubin tackar jag, du har redan sällat dig till publiken. Camilla Baltersson Grönvall från Moderaterna, Thomas Strand, socialdemokrat, Robert Fallgren,
Lärarförbundet och lärare, och Sofie Klang från Kunskapsskolan. Stort tack att ni kom hit.